Hej och varmt välkomna till det här lunchseminariet som vi på Svemin bjuder in till idag, som handlar om klimatambitioner och metallbehov. Vi ska idag lansera en otroligt spännande rapport som belyser sambandet mellan vilka klimatambitioner vi vill ha i samhället och vilka metallbehov vi ser. Varför har vi på Svemin gjort det här projektet? Det är en fråga som vi ska ställa till Katarina Nilsson som är ansvarig för forskning och innovation på Svemin. Varför har vi gjort det här, Katarina? Tack Maria. Jo, EU-kommissionen har varnat för att vi med klimatomställningen riskerar att gå från fossilberoende till ett metallberoende. Och varför det? Jo, de här klimatteknologierna, de kräver massa metaller. Det är vindkraftverk, det är elektrifiering av samhället, det är e-mobilitet. Sveman har därför sett ett behov av att få en samlad vetenskaplig bild av metaller och mineral kopplat också till Sveriges behov eller Sveriges potential att bidra med den här metallförsörjningen. Men hur mycket kan också täckas av återvinningen? Vi bad därför Material Economics att titta på den här frågan och hjälpa oss med den här analysen. Rapporten som lanseras här idag är en del av Svemins strategiska arbete och det här projektet är delfinansierat inom ramen för Swedish Mining Innovation med stöd av Vinnova, Energimyndigheten och Formas. Vad bra, Katarina. Och jag glömde faktiskt berätta att jag heter Maria Suner och är VD på Svemin och jag ska vara moderator här idag och guida igenom den här timmen som vi ska ha tillsammans. Och jag vill också uppmana er att har ni frågor och kommentarer så skriv gärna i chatten och vi hoppas på att vi ska hinna spela in några av de frågorna också under seminariets gång här. Så Katarina kommer att hjälpa mig att hålla koll på chatten under programmet. Och med det så skulle vi vilja bjuda in Carl Murray från Material Economics. Välkommen upp, Carl. Tack så mycket, Och Maria. då lämnar vi över till dig och berätta om vad har du och Material Economics kommit fram till i den här rapporten. Varsågod. Tack så mycket. Vi har i den här rapporten sammanställt sex stycken huvudbudskap kopplade till samhällets framtida behov av metaller och mineraler fram till år 2050. Tre stycken av dem har med efterfrågan av metaller och mineraler att göra. De är att samhällets behov av metaller och mineraler förväntas växa kraftigt fram till år 2050, att högre klimatambitioner betyder större behov av metaller samt att vi i Europa har ett större metallbehov än omvärlden. Sen har vi också tre stycken huvudbudskap som är kopplade till tillgången av metaller och mineraler. De är att förbättrad återvinning är en viktig källa till metaller, men räcker inte till för att möta hela det här behovet. Att Europa har ett stort importberoende av många metaller och mineraler samt att Sverige har stora möjligheter att bidra i omställningen med viktiga metaller med låg miljö- och klimatpåverkan. Om vi går in på vårt första huvudbudskap, som är att samhällets behov av metaller och mineraler förväntas växa kraftigt fram till år 2050. Vi har inom ramen för det här projektet gått igenom över ett hundratal underliggande rapporter och forskningsstudier där man har gjort prognoser på metallbehovet fram till mitten av århundradet. Och i all den här datan så finns det såklart väldigt stora variationer, men vi kan se två tydliga slutsatser. Den ena är att oberoende av vilken metall eller mineral vi i princip tittar på så ser vi en växande efterfrågan jämfört med idag. Den andra slutsatsen är att det finns två tydliga grupper här av metaller och mineraler som har lite olika profil. Den ena är våra stora basmetaller och vissa övriga ädelmetaller, där vi ser en lite mer begränsad tillväxt, någonstans mellan 15-25 men upp till ibland en två- eller tredubbling i efterfrågan jämfört med idag. Och det andra är en grupp av metaller som vi i rapporten kallar för energikritiska metaller och mineraler, där vi ser en tillväxt som i vissa fall är upp mot i snitt 7 gånger eller 8 gånger jämfört med idag, men i vissa extrema uppskattningar upp mot kanske 20 gånger jämfört med idag. Och vad beror då den här efterfrågan på? Det finns ju ett stort antal faktorer som påverkar efterfrågan av metaller. Allt ifrån den allmänna ekonomiska tillväxten till teknikutvecklingen till industrialiseringen i många utvecklingsländer. Men den
trend som vi ser kommer ha en av de största effekterna på metallefterfrågan är klimatomställningen. För att vi ska klara av klimatomställningen och undvika de värsta effekterna av klimatförändringarna så krävs det att vi gör ett antal stora viktiga teknikskiften. Vi har på den här bilden visat tre exempel på det, men det finns såklart fler tekniker. Men de här tre teknikerna kommer ha väldigt stor effekt på metallefterfrågan. Ett av dem är övergången till elfordon och användningen av batterier i allt större utsträckning, i allt ifrån de här elfordonen men även till energilagring. Ett annat är övergång till förnyelsebar el, där stora delar av världen behöver gå från kol och gas till mer sol och vind. Och den sista är en allmän elnätsutbyggnad, där elproduktionen behöver stiga kraftigt för att ersätta fossila bränslen i många olika processer. Och det här kommer ha två stycken viktiga effekter på metallefterfrågan. Det ena är att metallintensiteten många gånger kommer upp. Metallintensiteten innebär att vi kommer behöva mer metall för att göra i princip samma sak. Ett exempel på det är övergången från kol och gas till sol och vind, där den teknikövergången kommer kräva mellan 7 och upp till 50 gånger så mycket metall för att generera lika många kilowattimmar. Ett annat exempel är elbilar, där vi behöver mellan 3 och 4 gånger så mycket koppar i en elbil jämfört med en konventionell bil. Det är den ena effekten. Den andra effekten som vi får av det här teknikskiftet är att vi behöver nya metaller som vi hittills har använt i väldigt liten utsträckning. Där har vi exempel som batterier, där vi använder litium, grafit, men också beroende på kemi många andra metaller som kobolt, nickel och mangan, som tidigare använts i lite mindre utsträckning. Ett annat exempel är sällsynta jordartsmetaller, REE, som det ofta förkortas, som används i allt från elmotorer till vindkraftverk. Och alla de här teknikskiftena har som effekt att det blir en ganska tydlig koppling mellan hur väl vi klarar av klimatomställningen och hur mycket metaller vi behöver i samhällena. På den här bilden så har vi tre olika scenarier från internationella energiorganet, IEA. Och en modellering av hur mycket metaller behöver vi fram till, hur mycket behöver den växa fram till år 2050, beroende på de här olika scenarierna då. Och om vi misslyckas med klimatomställningen och når i princip en 4 graders uppvärmning av planeten, så kommer det vara ganska begränsad tillväxt av de här metallerna. Men ju bättre vi klarar av omställningen, når 2 graders uppvärmning eller till och med mindre än 2 graders uppvärmning, så kommer det krävas betydligt mer metaller för att klara av det här teknikskiftet. Och det leder oss vidare till vårt närområde, Europa. Och där ser vi att vi har ett större metallbehov än omvärlden. Och det beror helt enkelt på att EU är den större ekonomi som har satt de hittills mest ambitiösa klimatmålen. Och för att klara av de här klimatmålen så kommer det betyda att vi i Europa snabbare behöver ställa om till elbilar. Vi behöver snabbare byta ut vår förnyelse till förnyelsebart, mycket vind etc. Och detta gör att vi i många fall behöver betydligt mer metall än andra regioner av de här energikritiska metallerna och mineralerna som vi pratat om. I många fall kan det handla om upp mot dubbla mängden jämfört med Europas andel av hela världsekonomin. Så det är de tre huvudslutsatserna av efterfrågan av metaller och mineraler. Om vi går vidare till tillgången av metaller och mineraler och hur vi ska kunna tillgodogöra oss hela det här behovet, så kan man ju börja med att konstatera att det finns ju två huvudsakliga sätt som vi kan tillgodogöra oss metaller. Det ena är att via gruvbrytning, och det andra är genom återvinning av uttjänta produkter där vi har ett metallinnehåll helt enkelt. Och det finns ju flera fördelar såklart med att återvinna metaller, och återvinningsgraden idag skiljer sig ganska mycket åt för olika metaller. Så vi har ställt oss frågan, går det att möta hela det här behovet med hjälp av att förbättra den återvinningsgrad vi har idag? Och slutsatsen här är nej, men det finns en viktig förbättringspotential jämfört med idag. Om man tar ett exempel som järn, som i största mängd är den metall vi använder till största mängd i samhället idag, framförallt i formen av stål.
så återvinns idag ungefär 80% av allt stål globalt sett. Men trots att vi återvinner så pass mycket så är det mindre än en tredjedel av allt nytt stål som kommer från återvunnet metall. Och det beror ju helt enkelt på att vi fortfarande är i en fas där vi bygger upp mer metall i våra samhällen. Och räknar man på hur mycket vi skulle kunna minska metallbehovet då av järn fram till år 2050 med hjälp av att förbättra den här återvinningsgraden ytterligare, så hamnar vi på ungefär en minskning med 18% av den metall som måste komma från gruvbrytning. Det vill säga huvuddelen av all metall måste fortfarande fram till 2050 komma från gruvbrytning. Tittar man på en annan metall som litium så har ju den en helt annan profil. Den växer väldigt kraftigt, men idag så är det i princip ingen återvinning, även om det finns mycket investeringar som sker nu för att förbättra den återvinningspotentialen. Och gör man en liknande beräkning där så hamnar man på ungefär 15% minskning av den mängd metall vi behöver ta upp från marken. Och trenden ser ungefär liknande ut för andra typer av metaller som alltifrån 15-26% av ett antal andra metaller då som vi har på den här bilden. Om vi går vidare sen och har det här i åtanke då att de flesta metaller behöver komma från gruvbrytning framöver, så kan man också konstatera att till väldigt stor del så bryts de här metallerna utanför Europa. Och Europa har idag ett stort importberoende. För vissa metaller som sällsynta jordartsmetaller, REE, så importeras i princip allt ifrån utanför Europa. Och det här behöver ju inte såklart vara ett problem att vara importberoende. Vi importerar många saker till EU. Men man ska ha med sig att det kan skapa vissa utmaningar. Dels att det kan göra det mer utmanande att bygga upp vissa typer av värdekedjor och industrier. Och det kan också göra våra leveranser mer sårbara, något man har sett exempel på under pandemin. Och det leder oss till vår sista slutsats. Att Sverige har stora möjligheter att bidra i klimatomställningen med viktiga metaller och låg klimatpåverkan. Sverige är ett land med en väldigt lång gruvhistoria och vi har ju idag en betydande gruvindustri. Vi står för över 90% av EUs produktion av järn, men även viktiga andelar av många andra bas- och ädelmetaller. Och det finns också potential att bryta och ta fram många av de här energikritiska metallerna vi har pratat om. Antingen från nya gruvor eller från restströmmar i existerande. Och det är inte så bara så att vi i Sverige har potential att bidra med de här metallerna, utan vi gör det också på ett sätt som är mer miljö- och klimatvänligt än om man skulle ta fram de här metallerna i andra länder. I en rapport vi släppte tidigare i år, Klimatnyttan av svensk export, så räknade vi ut att exporten av metaller från den svenska gruvindustrin genererar en klimatnytta på cirka 5,6 miljoner ton koldioxidekvivalenter. Och detta beror helt enkelt på att när vi i Sverige producerar metaller så gör vi det på ett sätt som är mindre smutsigt än i många andra länder. Och eftersom metaller är en värdefull råvara som handlas på en global marknad, så gör det att när vi producerar metallerna så att säga trycker vi undan metaller som annars skulle produceras i andra länder. Och det finns också en betydande ytterligare potential att förbättra den här klimatnyttan med de typen av initiativ som finns i industrin idag. Så det var en snabb genomgång av våra 6 stycken huvudbudskap. Det finns mer detaljer att läsa i rapporten. Tack för mig. Mm. Tack så väldigt mycket för detta, Carl. Vad spännande. Mm. Det här är verkligen ett otroligt intressant arbete som ni har gjort åt oss. Och jag tänkte fråga, du som har fått djupdyka i det här ämnet nu, är det något särskilt som har förvånat dig i arbetet som du känner att det här visste jag inte om sedan tidigare? Nej, men det som slog mig mest var ju såklart den här väldigt kraftiga tillväxten av efterfrågan av många metaller. Samtidigt så är det inte det någonting som är omöjligt, så man tittar historiskt som man sett en liknande utveckling tidigare. Mm. Men det var väl på ett sätt ändå överraskande då. Mm.
Den här kopplingen mellan klimatambitioner och metallbehov blir väldigt, väldigt tydliga i den rapporten ni nu har tagit fram här. Så att det är ju ett väldigt spännande, en väldigt spännande slutsats. Men jag tänkte också fråga dig två frågor som jag upplever att vi ofta får på Svemin. För det första är det här med återvinning. Det finns ju en stor tro på att återvinning ska kunna bidra med väldigt mycket mer. Om man verkligen hade maximal återvinning, är det inräknat i de här scenarierna? Eller hur stor grad är återvinning inräknat så att säga, i de här scenarierna? Nej, men vi har i de här beräkningarna som finns i rapporten tagit i en ganska ordentligt. Så att, att tro att det går mycket mer än så är tyvärr inte möjligt, tror vi. Även om man skulle nå så att säga 100% återvinning, att varenda liten mutter och skruv som vi har återvinns, så kommer det fortfarande tyvärr inte räcka till att möta hela det här behovet då, på långa vägar. Ja, det är en väldigt intressant slutsats det också. En annan fråga som jag också uppfattar att vi får från olika håll på Svemin, det är ju om man väljer andra vägval. Nu ska vi ha Maria Åstrand här från Northvolt alldeles strax. Men låt säga att man skulle välja en annan väg än batteridrift för våra fordon, ett vätgassamhälle till exempel. Har du någon reflektion kring hur det skulle påverka det här behovet? De siffrorna som finns i rapporten bygger ju framförallt på de här teknikskiftena som vi ser idag. Men däremot om man tar andra teknikvägar då, som vätgas, så kommer det ju även där behövas metaller, men oftast kanske lite andra metaller. Vätgasdrivna bilar till exempel har ju en större andel från platinagruppens metaller till exempel, som kanske blir lite mer viktiga. Men så det kan finnas ett skifte där, men nästan vilken teknik man än tittar på, om man ska gå från fossil till förnyelsebart, så behöver man ofta metaller i någon utsträckning för att klara det här. Kanske inte en fråga du kan svara på, men det dök upp en fundering i chatten också om man hade satsat mycket mer på kärnkraft till exempel. Är det något som du har tittat på i den här rapporten eller kan svara på hur det skulle påverka? Vi har ju framförallt gått på de ledande scenarierna i hur klimatomställningen förväntas gå till, så att säga, från internationella energiorganet och Världsbanken etc. Och där så räknar man ju med framförallt vind och sol som de stora drivarna då. Så vi har inte tittat i jättestor utsträckning på kärnkraft, men det är klart att det skulle ju påverka kalkylen något. Nej men det var jättespännande och jag har verkligen stort tack för insats så här långt. Och är det så att det finns fler frågor till Carl ute där, så får ni jättegärna ställa dem i chatten, så ska vi antingen försöka besvara dem där eller se om vi kan besvara dem under seminariets gång på något sätt. Men stort tack så länge för din medverkan. Tack Maria. Tack. Och då ska vi släppa in här alldeles strax våra första som ska få ge lite reflektioner på det som ni har hört här idag. Nämligen Bolidens vd Mikael Staffas och Maria Åstrand från Northvolt. Nu kommer inte jag ihåg exakt din formella titel, men du är ansvarig för råmaterialfrågor bland annat på Northvolt. Men Mikael, om jag börjar med dig, du som har så att säga fötterna djupt i gruvnäringen. Vad är dina reflektioner när du har hört budskapen här i rapporten? Varsågod Mikael. Tack så mycket. För det första så är jag inte speciellt förvånad. Jag har läst en del detaljer om siffror. Det är klart att jag kan ha en del förvåning under vissa specifika metaller upp eller ner. Men storleksordningarna och bredden på metaller och utmaningarna tror jag är ganska tydlig. Det som man inte pratar så mycket om här, men som man också måste veta om, det är de naturliga ledtider som finns i den här industrin. Vi pratar om basindustri där det tar många, många år att utveckla nya fyndigheter som vi sen ska jobba under förhållandevis lång tid också. Och det betyder att man kommer inte styra det här speciellt fort. Det gäller inte bara Sverige, det gäller överallt annars också. Vilket gör att det finns en risk om det här går igenom, att vi kommer att se ganska snabbt en väldigt stor brist på global basis på många metaller. Priserna är högre, då blir vi glada som gör de här metallerna för att det får bli mer betalt. Men frågan är vad som kommer hända med de här efterfrågemodellerna om priserna på metaller radikalt förändras. Vi kan leva med det här. Och sen kan jag också reflektera över den risken det finns när de här metallerna inte finns i
Europa. De har vi ju sett redan här i sommaren, och speciellt med lite problem med covid, lite problem med fraktleveranser från utanför Europa, så är det snabbt skevheter i systemen. På sikt så är det att Europa en väldigt svag situation när man blir så beroende av omvärlden. Europa får nog anpassa sig för att inte metallerna ska bli en ny oljan i form av geopolitiska konflikter. Det är väl mina reflektioner. Men om jag ställer en kompletterande fråga till dig, Mikael. Skulle det, ser du, kunna bli en flaskhals i klimatomställningen? Det faktum att det kommer att behövas en så stor ökning av de här olika metallerna. Till exempel koppar nämndes ju här, så att det kommer vara en 3-4 gånger så mycket koppar som kanske behövs i framtiden. Jag tror att det skulle kunna bli det. Nu pratar vi lite olika tidshorisonter här. De här siffrorna du nämner ju till 2050, det är ändå 30 år framåt. Jag är lite mer intresserad av vad som händer på 5-10 års sikt och hur det kommer att se ut då. Men även på det tidshorisonten, där inte efterfrågan ökar så här markant som vi ser i de här siffrorna, men där det också finns ett begränsat utbud. Redan där, på den tidshorisonten, kan det bli ett problem. Mm. Om vi går över till dig, Maria. Vad har du för reflektioner utifrån ert perspektiv på Northvolt? Ni är ju en av de som ska använda alla de här nya spännande metallerna som du pratas om. Mm. Absolut. Och jag instämmer med Mikael. Det är inte förvånande siffror och de här utsikterna som vi ser på de olika metallerna. Och jag tycker det är en bra sammanställning, väldigt enkel sammanställning i den här rapporten. Men det är klart att vi ser ju också att återvinning, vilket vi också fokuserar väldigt mycket på inom Northvolt, men att kommer vara långt ifrån tillräckligt för att försörja oss med de metaller som vi behöver framåt. Och det är naturligtvis jätteviktigt att lyfta. Vi har ju en väldigt stor och ambitiös plan för hur vi ska försörja oss så lokalt som möjligt. Och det är ju också en nödvändighet om vi ska bygga vårt batteri så grönt som möjligt. Och världens grönaste vill vi ju, och siktar vi ju på att producera. Men då ser jag att det är fantastiskt med alla de här analyserna som görs. Summeringarna pekar alla i samma riktning när det gäller behoven framåt. Det jag skulle vilja se lite mer av, det är väl egentligen en bättre bild av hur ligger vi till givet alla de projekt och de initiativ som börjar dyka upp runt om i Sverige och Europa. Och titta på hur stort är då egentligen gapet mot det behovet vi har i Europa på de här, till exempel då batterimetallerna. Jag tror att det skulle vara bra för oss att förstå, och för alla att få en bra bild av hur stort är gapet och när kommer EU att vara självförsörjande på de här batterimetallerna. Och jag vill också bara lyfta en sak. Vi pratade om fordonsindustrin tidigare, men jag vill bara lyfta att behovet inom energilagring har vi bara sett början till. Så energiomställningen mot annan typ av energiförsörjning i Europa kommer naturligtvis också sätta väldigt höga förväntningar på energilagring, och det har vi nästan bara börjat prata om. Hur viktigt skulle du säga att det här med, jag vet inte vad jag ska kalla det, lokalproducerat är för Northvolt, men att försöka sourca era råmaterial från närområdet, är det viktigt för er? Mm. När vi tittar på vårt CO2-avtryck av en cell, då är ungefär hälften av det kopplat till katodmetallerna. Och tittar man på dem så är det ju jättemycket i det CO2 som vi räknar ihop att vi har i vår cell. Jättemycket av det kommer från logistik. Så för oss att ha lokala försörjningskedjor och få ner logistikdelen i CO2-avtrycket, det skulle göra väldigt stor skillnad. Mm. Och det är en av dem som vi måste få ner. Så jag skulle säga att det är jätteviktigt. Sen så, precis som vi var inne på inledningen här också, det finns ju också en annan aspekt på lokal försörjning som handlar mer om att vi vill säkra våra råvaror och göra det mindre känsligt, om man säger, våra värdekedjor och våra leveranser här. Det blir väldigt sårbart om vi är helt och hållet beroende av import naturligtvis. Så det är ju en annan aspekt på det. Om jag bollar tillbaka till dig då, Mikael. Det här med möjligheten att faktiskt utvinna mer i Europa och mer lokalt. Hur ser du på det? Du är också ordförande i Eurometå, så att du har ju en god erfarenhet av att jobba med de här frågorna på Europanivå och även i Sverige naturligtvis som Boliden. Jag
tror att det här är en stor utmaning. Jag tycker det är bra att diskutera frågorna hur den försörjningen ska ske. Vi har ju sett diverse exempel i Sverige när det är svårt att få tillstånd i alla steg av värdekedjan. Det är svårt att kunna få tillstånd att prospektera, det är svårt att få tillstånd att öppna nya gruvor. Det är också svårt för övrigt att få tillstånd för att kunna återvinna. Det är på något sätt svårt att det är enkelt. Det är också ett stort och ett högt krav. Men det är inte unikt för Sverige. Det är nog så tvärs över Europa att det finns en väldigt hög krav som sätts. Så det finns den här berömda not in my backyard-faktor. De vill gärna ha metallerna, men de ska helst inte komma från där jag finns, utan någon annanstans ifrån. De ska helst bara komma, bara hamna hos mig utan att ska fundera så mycket på det. Och det här är en utmaning. Jag tror att det är en utmaning som till sist och syvende politiken måste bestämma sig för vad man egentligen vill. Det går inte att, så att säga, sitta på läktaren och hoppas att den ska lösas ändå, för det tror jag inte att man gör. Mm. Och när det gäller återvinning, Maria, ser ni några hinder för att öka återvinningen för era flöden till exempel? Och även Boliden jobbar ju otroligt mycket med återvinning också, med elektronikskrotsåtervinning. Ser ni några hinder där? Men jag börjar med dig, Maria. Mm. Hinder i förhållande till att försörja oss 100%? Absolut, jättemånga. Det kommer inte finnas tillräckligt mycket metaller via återvinnande återvinningsflöden. Men vi ser otroligt mycket möjligheter att etablera återvinning och skapa bra flöden. Det finns en stor drivkraft från både konsument och egentligen alla delar av värdekedjan att hitta bra metodiker och bra processer för att minska mängden skräp. Så jag tror att vi har en ganska bra prognos som det ser ut nu. Och 2030 har vi en ambition att ha hälften av alla metaller som vi stoppar in i våra celler ska komma från återvinning. Och det ser ut att vara görbart, skulle jag säga. Mm. Men skulle det fungera även på en global nivå, skulle du säga? Eller är det framförallt liksom Northvolts egna flöden det? Med tanke på de siffrorna som Carl nämnde här, tänkte jag, så får jag inte riktigt ihop ekvationen om det ska vara 50% återvunnet. Mm, det är Northvolts egna flöden som jag refererar till. Ja, precis. Mm. Bara så jag förstår. Mm. Mikael, ser ni några hinder? Jag menar, ni återvinner ju väldigt mycket elektronikskrot uppe hos er i Rönnskär. Ja, och dessutom vansinnigt massa blybatterier i Landskrona där vi ju har nästan all skandinavisk återvinning av batterier, blybatterier. Och det är ju för övrigt en värdekedja som den är idag väldigt effektiv och fungerar väl med uppåt 98% återvinning, så det finns ju lite här. Våra utmaningar kan man säga är två. Det finns, eller tre kan man säga, det finns en tendens att överreglera flödena. Vi har problem med vår e-skrotsanläggning uppe i Rönnskär, därför vi har problem att importera gamla mobiltelefoner för de klassas som miljöfarligt gods, och så ska vi hantera miljöfarligt gods in för att kunna ta hand om det här. Vi har också problem med viss del av regleringen runt det hela. Det är ju så att när vi tar hand om e-skrotet så häller vi ganska mycket plast. Och det här har varit en annan fråga som har kommit upp än så mycket, som är så att vi kan inte riktigt ta fram de här metallerna utan att hälla plasten. Men sen finns en sista bit, och det är att trots att vi tycker att vi har världens bästa, och antagligen har världens bästa anläggningar vad det gäller utsläpp, så är de inte noll. Men de är väldigt nära noll, men de är inte noll. Och det här är ett problem vi har. Vi har ett problem med våra tillstånd även för vår återvinningsdel. Det är även där så att många tycker det är bra med återvinning, men inte just här. Ja, någon annanstans. Och det här är återigen någonting som politiken måste ta hand om och titta på. Och på det temat, Mikael, också, jag tänker på den här kartan som Carl visade med de potentialer vi har i Sverige. Hur ser du på möjligheten att kunna utveckla de här? Och jag menar, även Boliden själva tittar ju på möjligheten att få ut mer metaller ur era redan befintliga strömmar. Jag ska inte yttra mig så mycket om de här olika, för jag kan dem för dåligt. Jag vet för dåligt hur ekonomin bakom dem ser ut. För i grund och botten så är det ju absolut inte hållbart att hålla på med någon gruvbrytning eller en annan metallindustri om man inte kan få ekonomi på det hela. Det skapar bara problem för alla inblandade. Jag kan säga om våra egna. Vi har ju ett antal projekt där vi i första hand vill utöka produktion i befintliga anläggningar, och även några vi vill starta från början. Men vi har ju vansinnigt svårt att få tillstånd. Mm. Så utifrån vårt perspektiv så är det här ganska jobbigt. Nu har vi fått ett tillstånd i Norge för det som antagligen kommer att bli världens mest gröna zink, att producera den. Och det är ett projekt vi kanske ändå har gjort i Sverige också, men vi får inte tillstånd ens för att bygga ut industriområdet i Rönnskär. Så att det är inte så enkelt att göra det. Mm.
Men då ska jag tacka er så länge och ni ska komma tillbaka här lite grann på slutet och hjälpa mig att reflektera över den politiska diskussionen som vi ska lyssna till alldeles nu. Så tack så länge Mikael och Maria. Och då ska vi gå över till den politiska diskussionen istället. Och idag har vi 4 deltagare här. Vi har Jessica Rosenkrantz från Moderaterna. Vi har Rickard Nordin från Centerpartiet. Vi har Mattias Johansson från Socialdemokraterna. Och sen har vi istället för Amanda Palmstierna som dessvärre har blivit sjuk så har vi Maria Gardfjell som har hoppat in här med kort varsel. Vilket vi är väldigt tacksamma för, Maria. Så vi hoppas det ska gå bra här även om du inte fick så lång startsträcka idag. Och jag menar, som ni har hört, den här rapporten tar ju sin utgångspunkt i att vi ser att det är faktiskt ganska bråttom med klimatomställningen. IPCC-rapporten belös ju det här med all önskvärd tydlighet här tidigare i somras. Och det här är ju en sammanställning då som visar på vad kommer vi behöva för metallbehov för att vi faktiskt ska klara en hög ambition i klimatarbetet. Så jag skulle egentligen vilja höra era direkta reflektioner på rapporten och rapportens budskap. Och om jag börjar här med Jessica Rosenkrantz. Ja, tack. Nej, men otroligt viktigt tycker jag med den här kunskapen, även om som både Mikael och Maria var inne på, det här kanske delvis är saker vi i någon mån visste, men det är bra att få siffror bakom orden, tycker jag. Och det är ju helt uppenbart att vi står inför en enorm omställning både i Sverige och i hela världen. Och ganska ofta brukar det mynna ut i att vi pratar mycket om hur vi ska få fram mer ren el för att lyckas med omställningen. Där brukar mycket av debatten fokusera. Men jag skulle säga att det här är andra sidan av samma mynt egentligen, att vi måste också få fram metaller och mineral för att lyckas. Och det är ju väldigt bra med konkreta siffror på vad både så att säga, utbyggnad av förnybart och bilar på el och så vidare, vad det faktiskt kräver. Men jag är ändå, får jag säga, bekymrad av vart den här frågan är på väg någonstans. Men vi får ju mätningar som visar att Sverige rasar i internationella rankings över så att säga attraktiva gruvländer. Och när man rasar från plats 36 till 8 på Frasers ranking, då går vi i fel riktning. För jag skulle ändå säga i den här omställningen så sitter ju Sverige på en unik möjlighet som inte alla länder gör. Att faktiskt bidra dels till den globala omställningen men också säkerställa för oss själva att vi har de resurser som krävs. Och det är ju dels en fråga om att bara säkra resurserna i sig, men det är också en beredskapsfråga att vi sitter på de här resurserna och kan omhänderta dem. Det är också en fråga faktiskt om att minska vårt beroende rent säkerhetspolitiskt kanske från vissa andra länder. Och till syvende och sist så ska vi inte sticka under stol med att gruvbrytning i Sverige har ju på många sätt fördelar gentemot andra länder när det både gäller arbetsvillkor och miljöhänsyn och annat. Så att det finns ju väldigt många vinster av att utöka den här typen av verksamhet här hemma, och då måste vi göra det möjligt. Så där ser jag ju att inte minst tillståndsprocesserna idag är ett väldigt stort hinder där många företag vittnar om att det är en osäker investeringsmiljö. Och vi ser gruvärenden som har legat i flera år på regeringens bord utan att man ens har tagit tag i frågan. Jag tänker på Kallax gruva till exempel. Och så kan det inte gå till. Så jag tror att vi behöver en ordentlig översyn av tillståndsprocesser. Och från vår sida i Moderaterna har vi till exempel föreslagit mer tidsbegränsade tillståndsprocesser. Alltså det måste finnas tidsgränser för hur länge ärenden kan ligga på både myndigheters och regeringens bord till exempel. Mm. Och jag tänkte att jag ska bolla över till Mattias här sen. Din partiledare var ju faktiskt i, ska vi se, var det Arvidsjaur eller var det han var och pratade gruvor häromdagen. Det är något som inte har undgått oss i alla fall i gruvbranschen. Hur ser ni på det här, den här rapporten och den här budskapen som du har fått höra idag? Ja, men tack så jättemycket, och det är en väldigt intressant rapport, och kanske lite grann som Jessica också inne på, den är inte jätteförvånande, men vi får siffror på det. Jag tycker också det är väldigt spännande att det lyfts fram nu också den återvinningsmöjligheterna som finns och vilken volym av återvinning som finns. Men det är ju naturligtvis så att det löser inte hela problemet, utan vi måste också ha en egen brytning här i landet. Och det ställs också, tycker jag, både inför de ekonomiska intressena, miljöintressena, den gröna omställningen. Och här måste vi i Sverige vara på tårna.
Så att när det sägs att det inte görs någonting så skulle vi vilja ha en annan bild också. För som är känt så har vi också två utredningar igång som också ska få upp takten, för att det är för långa tillståndsprocessprövningar idag. Det är för stor osäkerhet och där måste en tydlighet komma på plats. Och inte minst när vi ser det ur ett globalt perspektiv, när Kina är på framgång i de här frågorna. De är redan inne i Afghanistan. Vad kommer hända där rent politiskt också om de tar ytterligare kliv? Så att vi behöver ha fokus på att ha ordning och reda på återvinningen. Vi behöver ha ordning och reda på tillståndsprocesser och också gynna svensk gruvnäring som är så oerhört viktig för den gröna omställningen framåt. Och jag tror det är bättre att ha brytning här där vi har stor potential i Sverige än att vi lägger det på andra länder där kanske både utsläpp och arbetsförhållanden är mycket sämre. Så det där måste vi ta på största allvar. Så jag ser också fram emot nu de här två utredningarna för att vi ska kunna komma bättre på tårna och också faktiskt framåt bli bättre på den rankingen som Jessica tidigare pratade om. Mm. Om jag bollar över till dig då, Maria, som också är regeringskollega, höll jag på att säga, men kanske inte personligen, men som parti. Hur tänker ni från Miljöpartiet kring de här frågorna när ni också ser den tydliga kopplingen till höga klimatambitioner? Ja, det är ju, tack för en bra rapport. Jag tycker att det är viktigt att få sådana här typer av underlag från er bransch. Och nu fick jag ju ta den här frågan lite på uppstuds, men eftersom jag har mina rötter i Skellefteåfältet så ska jag väl ändå klara av att prata lite mineralpolitik. Jag tror att både innovationskritiska metaller som man brukar säga, men också det begrepp som ni använder, energikritiska metaller, är ju helt uppenbart är det ju så att vi kommer att behöva mer metaller och använda metaller på ett klokt sätt i klimatomställningen. Och det, från Miljöpartiets sida så vill vi verkligen lyfta in mineralbranschen in i framtiden på ett sådant sätt så att man också går från att bara ensidigt titta på klimatnyttan som ni lyfter fram på ett bra sätt till att se hela hållbarhetsnyttan. När framtidens eller dagens människor vill köpa en elbil och sätta solceller på taken så vet vi att samma människor vill också ha rent vatten i framtiden. Och det krävs nu en strategi för att säkerställa en god tillgång på mineraler. Och den strategin tycker vi från Miljöpartiets sida ska framförallt bygga på tre delar. Först och främst så måste vi hushålla med resurserna och använda resurserna på rätt sätt. Inom batteribranschen, jag har ju inte besökt Northvolt nu på senaste tiden, men jag har ju pratat mycket med representanter för Northvolt och också för batteriforskningen som visar på att det utvecklas ju nu en mängd olika batterier som kan verkligen revolutionera framtiden också. Att i Uppsala kommun till exempel, där jag var kommunalråd tidigare, så investerade vi i ett batterilager med ett batteri som bestod av bomull och saltvatten. Det var ju hälften så ineffektivt som ett vanligt batteri så att säga, men det dög alldeles utmärkt i en skola där man inte heller vill ha risk för, men i samband med en brand så vill man inte ha miljögifter som sprids i den miljön. Så här behöver vi verkligen tänka på att minska också behoven framåt. Det kan ju också göras genom att vi hyr bilar i större utsträckning i framtiden än vad vi gör idag. Äga gemensamt och så. Sen den andra delen är ju det här med återbruk och återvinning. Och här tycker jag att det är intressant med de siffror som ni redovisar. Jag tror att vi från politikens sida har en stor uppgift här att se till hur vi också kan minska svinnet inom den här sektorn och hur man också kan höja ambitionen på det här området. Både genom att främja de här typen av affärsmodeller som Northvolt pratar om, att man själv för egen del kan öka ambitionsnivån. Men också att hitta lösningarna helt enkelt för att kunna
pressa upp de här liksom nivåerna ytterligare. Och det kan ju också hänga ihop med priset naturligtvis. Och det var ju någon av er inne på. Sen är det en tredje delen, det är ju ny och befintlig gruvverksamhet och att den fungerar på ett bra sätt. Och här vill ju vi i Miljöpartiet verkligen säkerställa att vi kan ha en hållbar gruvverksamhet i framtiden. Och då krävs det också ett ökade satsningar på just miljökrav till exempel. Och ja, nu har vi inte pratat så mycket om det, men alternativet till att importera är ju att producera i större utsträckning själv. Men vi ska ju komma ihåg att vi stänger ju inga gruvor i Kongo bara för att vi öppnar en gruva i Sverige. Utan här krävs det ju också mycket bättre internationell politik och konventioner för att faktiskt påverka hela gruvbranschen internationellt i en mer miljövänlig riktning också. Tack så länge, Maria. Rickard, då ska jag låta dig också få reflektera kring budskapen. Jag vet ju, du har jobbat med energifrågor i många, många år. Hur ser du på den här täta kopplingen mellan metallbehov och energiomställning? Men det är ju på många sätt ingen nyhet. Och även om man skulle göra alla de här sakerna som Maria nu precis nämnde, när det kommer till effektiviseringar och återvinning och allt annat, så kommer det ju behövas mer. Sen kan man alltid diskutera hur stor den stapeln är, om den är liksom uppe i taket eller om den är på mitten eller lite lägre. Men vi vet ju samtidigt att mycket av det här skulle kunna brytas i Sverige. Bryter vi det i Sverige så kommer vi ha tuffare miljölagar och bättre förutsättningar än på väldigt många andra håll i världen. Och ur det perspektivet så tycker jag att vi på sätt och vis också har en skyldighet att göra det. Alltså, ska vi använda alla de här teknikerna, ska vi köra elbilar, ha mer förnybar el och så vidare, då är det också rimligt att vi tar ansvar och faktiskt ser till så att resurserna och råvarorna byts här när vi har tillgång till dem. För det är så lätt att tänka att det ska ske någon annanstans. Det har vi ju den problematiken på egentligen allt. Så att jag är lite trött liksom på den diskussionen om att det är bättre att vi gör det någon annanstans, för vi har ett ansvar. Och tar vi det ansvaret och gör det på rätt sätt, då tror jag att Sverige kan bli någon typ av grön stormakt. För vi har ju fantastiska energiresurser och mineraltillgångar. Så att det var faktiskt så kul, för det här tajmar så snyggt. Så att vi hade ju partistämma i helgen och där pratar vi bland annat om hur ska vi se till så att vi nyttjar de resurserna vi har bättre. Och då behöver man bli bättre, som Jessica sa, på att döma av i tillståndsprocesser. Vi behöver döma av i målkonflikter också, för det är inte lätt. Det är skitsvårt även för en regering att veta hur ska man döma det här. Men vi måste börja peka med hela hand och staka ut riktningen. Vart vill vi någonstans då? Vill vi klara av den här omställningen, ja, då kan vi inte ha gruvvärden som ligger i många år på regeringens bord. Därför att det skapar osäkerhet inte bara för företaget utan också för de som finns där och bor i de samhällen och inte vet vad som kommer hända. Det är omöjligt att flytta, för du vet inte om ditt hus kommer ha något värde överhuvudtaget. Du kan inte sälja det. Det finns ingen som vill köpa, för de vet inte om det kommer inlöst eller inte. Och jag tror att vi måste också jobba, och det är faktiskt någonting tillbaka lite till branschen tror jag. Vi behöver jobba mer på att få med oss lokalsamhället. Det behövs en tydligare berättelse om vad det innebär. Och där behöver politiken hjälpa till. Och ett av de förslagen vi tog faktiskt i helgen nu var att mineralavgiften som ju går in till staten till stor del, ja, men den borde faktiskt komma tillbaka lokalt så man får en nytta, tydligare återkoppling, på samma sätt som vi brukar prata om att vattenkraft och vindkraftens fastighetsskatt ska tillbaka lokalt. Så det finns jättemycket att göra här. Och jag har ett helt radda av saker till, men jag tänker att vi ska kanske gå vidare också så vi får diskutera mer. Ja, det låter spännande, Rickard. Jag ser fram emot att höra allt som ni har diskuterat på er partistämma här i helgen också faktiskt. Men det här sätter ju fingret lite grann på utmaningarna som vi har för gruvnäringen. Jag menar, gruv- eller mineralförekomster, de är ju ganska sällsynta får man ju ändå säga. De som är riktigt brytvärda, men de är ju inte heller flyttbara. Och det här visar ju behovet av att då göra de här avvägningarna mellan olika målkonflikter. Jessica, om jag går tillbaka till dig, hur ser du att vi ska jobba med det här perspektivet? Att liksom försöka göra de här avvägningarna på ett bättre sätt? För jag tror att det låter ändå som att ni alla är ändå delvis överens, kanske jag ska säga, om att liksom vi har värdefulla tillgångar som vi skulle kunna nyttja på ett bättre sätt i Sverige. Hur tänker du, Jessica, kring det här med målkonflikterna och hur vi ska döma av dem på ett bättre sätt i Sverige?
Precis. Nej, men först så tror jag att man ska inte låta sig tro att det finns ett motsatsförhållande mellan miljöhänsyn och gruvbrytning för klimatets skull, utan det här måste ju gå hand i hand, även om det kan finnas målkonflikter ibland från fall till fall i det lilla, men på det stora hela, men vi har ju en gedigen miljöprövning i Sverige. Det handlar ju inte om att få mer gruvbrytning på bekostnad av miljön, men däremot att de processerna för att döma av måste gå snabbare. Jag menar, vi ser ju idag exempel där man inte ens rör vissa ansökningar utan ligger år efter år på regeringens bord. Det måste ju snabbas upp. Och det tror jag ärligt talat är till gagn både för de som vill inleda en brytning, men också kanske möjligen för de som är emot och som befinner sig i en osäker process över tid, markägare och annat. Men de vill också ha snabba besked om vad som gäller. Så att det är faktiskt så att snabbare processer skulle gagna både Sverige som land och den som bryter, men också den som äger marken. Där har vi lagt fram ett antal förslag och många fall har vi jobbat gemensamt mellan partier i riksdagen och bett regeringen återkomma med förslag på hur man kan snabba upp det här. Vi har tagit ställning som Moderaterna tog initiativ till här i våras kring den här förändrade praxisen nu som regeringen har utarbetat, där man alltså plötsligt ska leverera Natura 2000-tillstånd innan bearbetningskoncession, vilket blir väldigt felaktigt. Så gå tillbaka till den gamla praxisen. Men också nya förslag om, faktiskt som jag sa innan, tidsgränser för hur länge ärenden får ligga utan beredning på departementet och ett antal andra regelförändringar. Men tillstånd tillsammans med ren el, det är de två sakerna jag brukar få höra från företagsföreträdare och jag tror att det är samma i det här fallet. Så att vi måste jobba med de frågorna. Som sagt, tillsammans med naturligtvis öka medel till forskning och utveckling av återvinning. Jag tror att man kan se över en del regelförändringar där också som sätter krokben i vägen. Deponiskatt och annat som idag är felaktigt utformat som gör att man inte kan hämta fram resurser från gruvavfall och annat. Så det finns saker där också, men återvinning som flera har varit inne på kommer inte räcka, utan på det stora hela måste vi förbättra tillståndsprocesserna så att vi kan få mer gruvbrytning. Och jag välkomnar att alla så att säga verkar överens i panelen om att det behövs, men jag är faktiskt bedrövad över att utvecklingen går åt motsatt håll under de här åren och det tycks finnas en ovilja i regeringen att snabba på de här processerna, både kring de tillståndsprocesser generellt som behöver ses över, men också de exakta gruvärenden som ligger på bordet. Så att där behövs lite bättring om jag får göra ett väldigt medskick till regeringsföreträdarna. Jag bollar vidare frågan här till Mattias. Du pekar ju på de utredningar som pågår och det är ju sådana utredningar som vi från gruvnäringen följer med stort intresse naturligtvis. Men det känns som det tar så lång tid. Det är så trögt, de här förändringssystemen. När kan vi förvänta oss att se de här effektivare miljötillståndsprocesserna? Frågan i våra företag så går det för långsamt, de här effektivare, att få fram de här effektivare processerna som också blir mer förutsägbara. Ja, men den här frågan är helt central. Alltså jag delar ju den uppfattningen att det tar för lång tid. Det är inte förutsägbart och man blir också förvirrad, tror jag, som aktör hur man ska hantera och gå fram och man kanske får olika besked. Därför är ju miljöprövningen, en mer effektiv miljöprövning, så viktig, inklusive Natura 2000. Och det är också viktigt att vi får på plats en hållbar försörjning här av kritiska mineraler och metaller, och den finns ju också en utredning kring. Och jag har ju tidigare också framfört här i de här sammanhangen att det är ju lätt att komma med förslag naturligtvis att det ena eller andra behöver göras, men det behövs ett helhetsgrepp här. Och jag hoppas verkligen att under kommande år att vi kan få, om inte allt, men delar på plats. Och jag tror också, som det låter i den här panelen, att det finns i grunden en väldigt bred samsyn också mellan partierna. Det här är inte bra, att det tar så lång tid, att det är så många frågetecken. Men låt de här utredningarna också ge sina rapporter och låt politiken då fatta beslut efter det. Och jag hoppas innerligt att vi också kan få en bred samsyn i riksdagen kring de här frågorna, för vi ser ju alla behoven.
En fråga som jag skulle vilja bolla tillbaka till er här i panelen också som svenska politiker, det är ju att vi ser att det händer ganska mycket på EU-nivå. Du ska alldeles strax få komma in, Maria. Och där jag och vi från branschen kan uppleva en oro kring en del av de detaljregleringar som kommer. Vi sitter ju i en sits där det pratas mycket om EUs syn på skogen, att den kanske inte rimmar med så som vi ser på skogen. Och vi känner en oro att vi faktiskt kan hamna i ett liknande läge för framtida gruvverksamheter. Hur ser ni er roll att driva det här också gentemot EU? För Sverige är ju trots allt den största gruvnationen i Europa. Jag bollar till dig, Maria, då. Du vinkade innan så du kanske ville kommentera något annat först, men du kan få kommentera EU-frågan också här. Mm. Det vill jag absolut göra. Allra först så vill jag säga det att ja, regeringen och regeringspartierna vill ju absolut ha ändrade regler där vi tar hänsyn till både miljöpåverkan och samhällsnytta. Och det är därför också man har tillsatt den typen av utredningar. Men jag vill också lyfta in ett annat perspektiv. Och det är vad företagen själva kan göra. Vi ser ju att de här långa tillståndsprocesserna, de bygger delvis på byråkrati och försumlighet och alla möjliga olika saker. Absolut, och det finns ju utredningar som visar det. Men det finns ju också en annan del i det här. Som också skulle kunna förbättras avsevärt. Och det är ju att underlagen blir bättre från företagen. Och jag ser att det finns ett jättestort behov och att alla de stora företag som vi har i Sverige som bedriver industriell verksamhet också skaffar sig mer gedigen kompetens när det gäller till exempel biologisk mångfald och vattenfrågor och sådana saker. Och jag har ju haft förmånen att ha samtal med er i Svemin tillsammans med bland annat Boliden där vi gick igenom mycket bra underlag och otroligt intressanta kunskap som finns i vissa företag. Men samtidigt så vet vi att en hel del företag inom den här sektorn är ju inte alls lika seriösa. Och här behövs det ju bättre lämplighetsbedömningar också bland företagen så att vi verkligen ser att det är seriösa företag som går in med kompetens i de här satsningarna framöver. Jag tror att det skulle gynna oss alla. Och sen behövs det kanske också ett starkare regelverk just kopplat till ekologisk kompensation. För att vi behöver ju också modernisera naturvårdsarbetet mer. Och vi behöver också utgå ifrån att det kanske inte bara är var den bästa brytningsmässiga metallen ligger i marken, utan vi kanske också behöver se vilka är de platser där det finns metallförekomster, vilka av dessa förekomster är faktiskt bäst att gå in och bryta på med hänsyn till samerna och med hänsyn till ortsbefolkningen, med hänsyn till kulturintressen och alla möjliga olika intressen. Så det vill jag ändå göra som medskick, att här kan man nog jobba på ett mer modernt sätt inför framtiden för att hitta de mer lämpliga platserna för gruvbrytning redan från start, så att säga. Sen när det gäller EU så skulle jag bara vilja säga det att mycket av den miljöpolitik som vi har i Sverige i miljöbalken är ju också kopplad till EUs miljölagstiftning. Och vi har ju varit oerhört överens i Sveriges riksdag. Det är väl bara något enstaka parti som är emot det. Men tycker att just miljölagstiftningen på EU-nivå är oerhört viktig. Att vi har gemensamma regler inom unionen. Och vi ska väl också värna den lagstiftning som EU har. När det gäller skogspolitiken så är det ju mer... Skogsstrategin är ju inte hård lagstiftning så att säga, utan det är ju mer annan typ av ett helt annat typ av styrmedel från EU-sidan som är mer mjukt. Men det som är kopplat till mineralbranschen med just vattenkrav och krav på miljöfrågor i många olika aspekter. Där tycker jag att det är oerhört viktigt att vi också ser och lär oss mer om den EU-lagstiftning som finns så att vi gemensamt kan verkligen få en bättre innovationsverksamhet och förbättra verksamheterna.
Tack så mycket Maria. Jag känner att jag hade kunnat gå, gärna vilja diskutera mer kring dig här, vad det är för oseriösa företag du ser. Jag tror inte jag ser dem, och, men låt oss inte ta en diskussion om det. Men jag ska släppa in Rickard också en sista kommentar här innan vi får lämna er i politikpanelen dessvärre. Rickard, varsågod. Ja, men jag tycker att det var så kul att Maria lyfte de här sakerna, därför att jag kommer liksom från precis tvärtom och från andra hållet i de frågorna. Jag upplever att vi implementerar EU-lagstiftning på ett sätt som gör att vi gör det för svårt för oss själva. EU-lagstiftning är ju till för att prövas och testas, och man ska använda undantag och så vidare. Medan vi i Sverige är väldigt duktiga på att vi kör rakt på och så gör vi det bästa vi kan. Det fanns en slovensk, tror jag, kommissionär som ibland sa: när vi inte vet hur lagstiftning ska tolkas, ja men då skickar vi den till Sverige. Så kommer de tolka den snabbt, effektivt och till sin egen nackdel. Och det säger ganska mycket om hur vår syn på EU är. Inte minst de här frågorna av vattendirektivet. Och när det gäller just underlagen, jag skrev faktiskt upp det själv på min lista. Därför att det finns några snabba saker vi kan göra i väntan på utredningar. Och en sån sak är myndighetskulturen. I Sverige har vi en myndighetskultur där går ut på att kontrollera. Och där man egentligen, som då, vi har ju exempel på där man säger, trots att man har skickat in, vad är det, 8000 sidor, lagt 30 miljoner på undersökningar och tillstånd, och så får man tillbaka så här: det är inte tillräckligt. Punkt i princip. Där du inte får spesat, vad är det för någonting som inte är tillräckligt? Hur borde vi göra istället? Alltså den här servicekulturen som vi har i många andra länder, där man gör saker tillsammans, den har vi inte i Sverige. Där borde vi jobba mycket bättre. Då kommer ju underlagen för företagen också bli bättre, om man vet vad det är som saknas om man jobbar tillsammans. Alltså målet måste ju vara att företag, egentligen oavsett vad det är för miljötillstånd du ska söka eller tillstånd för gruvbrytning och annat, sätter sig ner tillsammans och så med berörda myndigheter, och så är målsättningen att man ska få tillstånd. Ibland kanske inte går för att det är omöjligt, men målsättningen måste vara att få sån hjälp från myndigheter att man kommer att klara det. Då skulle vi kunna lägga rätt pengar på rätt undersökningar och det skulle gå betydligt fortare. Och det sista jag skulle vilja slänga fram också är möjligheter till ekologisk kompensation. Det jobbar vi alldeles för lite med i Sverige. Vissa saker går inte att flytta. Mineraltillgångar går inte att flytta. Men det kan vara så att kanske man kan göra insatser på andra sätt. Jag vet ju att i energibranschen så har vi problem ibland med att det kan finnas kungsörspar och annat. Ja, men då kanske man kan kompensera på andra ställen där du kan stängsla in tågsträckor, för att det är många fler tåg som kör på rovfåglar. Därför att de äter kadaver som ligger liksom längs med spåren. Då kanske man kan göra sådana åtgärder och spara 3 kungsörspar på det kungsörsparet som faktiskt är hotat. Det skulle vara billigare och det skulle vara bättre, och vi skulle få faktiskt en bättre miljö också. Samtidigt som vi får en teknisk och industriell utveckling. Tack så jättemycket hörni. Jag känner att jag hade jättegärna fortsatt diskutera med er alla här. Väldigt spännande, och jag tror att vi har mycket kvar att prata om. Men jag får tacka så hemskt mycket för panelen idag. Så tack så hemskt mycket. Och då ska vi, släppa in Katarina här, som jag tror har en fråga. Vi ska ta upp Carl, för jag tror att frågan är till Carl nämligen. Och sen ska vi också låta Maria och Mikael kommentera på slutet. Nu ser jag Rickard och Mikael här i bild istället, men av någon anledning. Jag vet inte varför. Men Katarina, vad har vi fått för fråga? Jo, vi har fått en fråga i chatten här, riktad till dig. Och det är om klimatnytta på 5,6 miljoner ton koldioxid. Vad motsvarar det? Ja, du. Bra fråga, men det motsvarar väl ungefär 10% av Sveriges utsläpp. Inte, är helt fel. Det stämmer nog. Ja. Precis. Mm. Men ni får gärna stå kvar här. Det är lika bra när vi ändå har er alla uppe. Mikael och Maria, ni som har lyssnat på den politiska diskussionen här. Men släpper in dig först, Mikael, här. Vad har du för reflektioner när du lyssnar till våra politiker? Ja, tack så mycket. Först så ska jag säga att vi vet ju alla Maria här, så det är ju speciellt. Ja, det är många Marior idag, ja. Men jag ska säga att jag bara snabbt, jag håller ju med Maria i Miljöpartiet. Jag håller lite emot dig, Maria. Så jag menar att det finns företag i den här branschen som är mer eller mindre seriösa. Det är väl inte liksom svart och vitt, men det finns en gråskala. Jag tror att samhället gör fel om man utgår från att alla alltid har gjort precis allra det bästa i alla lägen. Så det är klart att det ska finnas en koll och en utmaning. Sen kan jag hålla med det som har sagts, att de behöver vara lite konstruktiva, så att de som inte uppfyller kraven får reda på hur de inte uppfyller kraven, hur de skulle kunna uppfylla kraven.
Jag skulle vilja reflektera ett annat. Mette, jag har hört mycket här som jag tycker är bra. Det låter bra, det låter som det finns en intresse att driva de här frågorna framåt. Jag skulle slå ett svar för två av mina punkter. Det ena är, läs gärna på hur Finlands skattesystem fungerar. I Finland så är den vanliga bolagsskatten en statlig skatt, men pengarna går tillbaka till det lokalsamhället till stor del via vissa beräkningsgrunder. Vi som är mycket i Finland vet att det här kan ibland få intressanta bitar när olika kommunalråd och olika kommuner bråkar om exakt hur Bolidens statliga skatt ska fördelas mellan de här två kommunerna. Det kan vi gärna vara med och liksom leva med, jag tycker det är så kul. Men det finns ju, alltså inkomstskatten är ju en stor bit och den här talas alldeles för lite om i Sverige. Den är ju rent statlig i Sverige och det finns ingen lokal nytta av den. Så det, titta gärna på den. Den andra biten måste jag säga är att jag tycker det är viktigt att vi pratar om vilka nyttor den svenska produktionen gör. Vi har pratat om CO2-frågan, den fanns med i rapporten, och man får separat frågan just nyss, men även andra miljöfrågor. Hur ser det ut med svensk vattenhantering jämfört med vattenhantering i öknarna i Chile? Hur ser det ut med alla övriga bitar? Och det är mycket riktigt som du sa så här, att vi bestämmer ju inte när vi producerar i Sverige så kommer någon att stänga någonstans. Vi kan inte bestämma vem. Det bestäms av helt andra mekanismer, men någonstans kommer det att försvinna någon som eller kommer inte att starta någon på grund av att vi börjar här. Det är alldeles uppenbart eftersom det är en råvara som rör sig över gränserna. Min sista punkt vad gäller hållbarhet, och det är också en bit, det pratas om kompensation, och det är en viktig bit vi har redan, en del kompensation som vi tycker fungerar ganska bra. Men det är också viktigt att påpeka den här branschen mycket att man tror att vi i gruvbranschen tar mark till anspråk för all framtid. Jag brukar säga att vi lånar ju mark, kanske 50 år. Det finns ju många exempel på när vi har ställt tillbaka mark där det finns alla möjliga höga naturvärden som kommer tillbaka efteråt. Det kanske inte var så höga naturvärden under 50 år, men sen kommer det tillbaka. Jag fick faktiskt en rapport i min hand häromdagen från Irland där vi också driver gruvbransch, där vi har en nettopositiv inverkan på biodiversiteten redan med driftsituationer. Då undrar man hur hela tiden kan det gå till i gruvnäring. Då fungerar det så att vi har vissa zoner där man är runt omkring oss inte kan bedriva annan verksamhet. Och i den där zonen man inte kan bedriva annan verksamhet så har man hittat kungsfiskare och man har hittat irländsk utter, två arter som precis har varit utrotade på Irland som har kommit tillbaka här, för här får man vara i fred. Man får i fred i det fallet från det intensiva jordbruket som det finns runt omkring som nu gör deras svårigheter ganska stora. Så att redan i driftsskedet så kan vi ha positiv inverkan på biodiversitet. Tack Mikael. Nu ska jag låta Maria komma in här också och ge en avslutande reflektion. Varsågod Maria. Den tredje Maria då här. Ja just det. Det kanske gör det hela enklare tänker jag. Nej, men jag tror att det rimmar lite grann på vad jag sa tidigare här. Att jag tycker det är super att vi har fakta på bordet. Jag tycker att det finns uppenbart initiativ där vi har ytterligare utredningar som kommer igång. Jag tror min oro eller min viktigaste input här kanske ligger mer på tidshorisonten. Tillverkningen av batterier i EU, de växer upp nu. Våra första celler från våran gigafabrik kommer ut i slutet av året och många tillverkare kommer in ungefär samtidigt eller i strid skala här. Jag tror att vi behöver liksom agera och jobba med den här frågan extremt snabbt just nu. Jag tycker det är super att man tittar på tillståndsprocesserna, men jag tycker också att vi behöver ha en förståelse och en insikt för de projekt, de initiativ, de diskussioner om ny gruvbrytning som vi har idag. Hur står de sig mot det framtida behovet av metaller? Finns det en match där? Min gissning är att det kommer finnas även med alla de initiativ som vi diskuterar ett ganska stort gap, och det skulle vara bra att förtydliga det, synliggöra det tror jag. Och sen lite grann, vad kan vi mer göra för att attrahera investeringar till Europa och till Sverige? Och här tror jag många skulle vilja liksom bidra och veta hur vi kan bidra på ett bra sätt. Så få ihop diskussionen lite grann, få den tvärfunktionell och hjälpas åt. Det tror jag är viktigt. Och stort tack. Och därmed så får vi avrunda dagens lunchseminarium. Jag får be om ursäkt här att det gick lite över tiden. Det är inte alltid helt enkelt att hålla ordning på folk på digitala debatter och så vidare. Men stort tack för er medverkan och på återhörande.